Ser vi race-starten här. Alla kommer iväg riktigt bra. Här ser vi fighten. Björn var taggad idag. Han var det. Den omkörningen var helt okej. Och här kommer Andersson. Ja, de hade en tuff fight hela racet där. Det var inga fingrar emellan någonstans där. Skönt att se. Byter lite dekaler med varandra. Och så ser vi, är det Svenssons? Nej, det är det inte. Många gånger. Det är Berntsson som biter tillbaka på Andersson där. Ja, skön fight de hade där om den här tionde platsen. Jesper Pellief är mannen just nu i svensk race. Oops. Tar sig förbi Ola Fredby där. Här ser vi Björn Svenssons. Till slut blev det lite för optimistiskt. Staffan har honom själv också där. Och sen har vi då Anders. Får se om vi kan se igen. Snackar de fan hur släppta med. Det är svårt. Det kan vara lite bättre där. Det ser ut som att han släpper handen där också. Ja.